Dino Mesic, varmt välkommen till Torns IF. Stort tack. Berätta valet för Torna. Som jag sa i en tidigare intervju så Torns var den första klubben som höll av sig under vintern 2017. Och redan efter första kontakten så kände jag att det här är något som passar mig. Så när det blev Torn, när jag visste att det skulle bli Torn, så var jag var helt hundra på det. Så ja. Det är väl därför. Det har känts rätt från början, helt enkelt, för att summera det kort. 2017 blev det ju två klubbar för dig. Först Rosengård och sen Landskrona Boys. Hur vill du summera 2017? Uff, ett lärorikt år. Kämpigt under våren. Under hösten. Massor med glädje, massor med utvecklande av små detaljer på mitt spel. Lärde mig jättemycket Boys. Så börja dåligt, sluta bra, kan vi väl säga. Du har ju som Astrid också division 1 erfarenhet trots din ringa ålder här. FC Höllviken, Landskrona Boys och FC Rosengård. Mm. Vad kommer dina styrkor vara här i år? Karaktärspelare, vinnarskalle och framförallt glädje på plan. Jag tror väldigt starkt att om man tar med sig glädjen in på plan och alla ger hjärnet för varandra, så kommer det att gå bra här. Det tror jag verkligen. Du har varit här som sagt några veckor i Torns IF. Hur vill du summera den korta tiden? Ja, jag har ju tyvärr varit lite skadad nu under försäsongen. Jag gjorde min första träning igår. Så tränade jag väl 75% av träningen. Så min förhoppning är att komma tillbaka inom snar framtid. Så att man kan börja visa Tornpubliken sina kvaliteter ute på planen. Det är lite rehab för dig. Hur kommer din försäsong se ut då? Just nu är det bara till att få tillbaka konditionen. Den är på noll just nu. Och det är jag ärlig med. Men vi jobbar hårt på träningarna och så kommer den sakta men säkert. Hur är vindarna ute på Stångby IP? Som sagt, jag har spelat i Höllviken så jag är ganska van. Jag är van. Den är inget att oroa sig för. Även där blåser det mycket. Även där blåser det mycket, så jag, som sagt, jag är van. Hur ser du på året så? Det är ju knappt 2 månader kvar till. Har man som spelare redan börjat studera motståndarna? Alltså jag är en sån som tycker att vi ska fokusera på oss själva. Fokusera på vad vi i Torns IF kan göra bra. Och våra styrkor och våra svagheter, vad vi ska jobba på. Och jag tror väldigt mycket på att om vi fokuserar på vårt eget spel, så kommer vi göra det jättetufft för motståndarna. Så jag hoppas att de studerar oss och inte vi dem. Du har mött många av lagen i serien förra säsongen. Kommer Kalle och Magnus här för hjälp av dig? Det vet jag inte. De är så pass kompetenta båda två. De har nog bra koll. Men såklart att jag alltid ställer upp om de behöver någon information. Men jag är ingen tränare. Jag fokuserar på att göra mitt ute på plan.